10 ang patay sa pamamaril na naganap sa isang adult education center sa Sweden. Ang trahedyang ito ang sinasabing pinakamalalang pag-atake na naganap sa bansa. Ayon po yan sa Prime Minister at isang napakasaklap na araw. John Amalyari po para sa report. Ang pamamaril na ikinamatay ng 10 katao ay naganap sa bayan ng Örebro na 200 kilometro ang layo sa Stockholm, Sweden, sa Risbergska School for Adults. Ang eskwelahang ito ay para sa mga hindi nakatapos ng formal na edukasyon o hindi nakakumpleto ng grado upang makapagpatuloy sa mataas na paaralan. Nasa campus ito kung saan may mga estudyante rin na naninirahan. Sinasabing ang gunman ay isa sa mga nasawi. Ayon sa kapulisan, patuloy ang paghahanap sa mga posibleng naging biktima rin ng pamamaril. Hindi pa malinaw ang motibo ng gunman. Ayon kay Police Chief Roberto E. Forrest, 10 ang kumpirmadong patay, subalit hindi pa tiyak kung may iba pang biktima. Det är svårt att ta in vidden av det som har hänt idag. Det mörker som nu lägger sig över Sverige ikväll. Det är med bottenlös sorg som vi har tagit emot beskedet från polisen att ett 10-tal personer har dödats och flera har skadats i en skolskjutning i Örebro. Det som bara inte får hända har nu hänt även i Sverige. Ani Forrest, tila mag-isang umakto ang gunman at sa kasalukuyan hindi nila pinaniniwalaan na terorismo ang motibo nito. Isinalaysay ng isang saksi ang kanyang karanasan at kung ano ang kanilang ginawa habang wala pang dumarating na mga otoridad. Vi har idag sett ett brutalt dödligt våld mot helt oskyldiga människor. Det här är den värsta massskjutningen i svensk historia. Ännu saknas väldigt många svar. Och jag kan inte ge de svaren heller. Men det kommer en tid när vi får veta vad som har hänt, hur det kunde ske och vilka motiv som kan ha legat bakom. Gunnar, med detta öppnar vi för frågor. Samantala, sinabi ni Swedish Prime Minister Ulf Kristersson na ang trahedyang ito ang pinakamalalang mass shooting sa kasaysayan ng bansa. Det är svårt att ta in vidden av det som har hänt idag. Det mörker som nu lägger sig över Sverige ikväll. Det är med bottenlös sorg som vi har tagit emot beskedet från polisen att ett 10-tal personer har dödats och flera har skadats i en skolskjutning i Örebro. Det som bara inte får hända har nu hänt även i Sverige. Vi har idag sett ett brutalt dödligt våld mot helt oskyldiga människor. Det här är den värsta massskjutningen i svensk historia. Ännu saknas väldigt många svar. Och jag kan inte ge de svaren heller. Men det kommer en tid när vi får veta vad som har hänt, hur det kunde ske och vilka motiv som kan ha legat bakom. John Amalyari para sa Mata ng Agila International. Trusted, connected, on point.